Så klockan är 7. Kanske vi väntar någon minut så vi ser att alla hinner komma in. Som vill vara med idag önskar er hjärtligt välkomna och vi kommer säkert få en hel del intressanta frågor att prata om och måste väl ändå säga att guld har varit ganska populärt och en hel del i hetluften under sommaren och nu i augusti och september redan. Så att väldigt kul att ha er här och jag vill också passa på att tacka mina eminenta tekniker Kristoffer och Linus som gör det här möjligt rent tekniskt. Och då ska man veta att vi är små och vi provar lite nya modeller. Idag är det via YouTube så att det känns väldigt spännande att få testa lite ny teknik här också. Sen, det är hett på marknaden men det är också hett här nere i Göteborg. Var uppe i 28 grader varmt så att solen har gassat på oss. Men det är klart, här inne på kontoret så är det svalt och skönt också på ett sätt. En intressant nyhet, eller två intressanta nyheter skulle jag vilja ta upp direkt. Och det ena är ju att det kommer vara en första stora miningmässan någonsin kanske i Sverige. Vi brukar ju vara med som talare på en del event ute i Europa, bland annat i Frankfurt och i Zürich. Som kanske är ännu större event, men nu kommer ett event till Sverige, vilket vi såklart tycker är väldigt, väldigt kul och där vi kommer finnas där och jag hoppas att ni som lyssnar sen nu live eller i efterhand passar på att komma till eventet här i slutet av september. Ni ser mer information om det i vårt nyhetsbrev och vi lägger ut det även på sociala medier. Så att vi kommer vara där hela dagarna. Jag kommer vara med och tala också och ser fram emot att skaka hand med så många som möjligt av er på det eventet. Så det är en riktigt rolig sak och nästa roliga sak är att vi har en nyhet på gång. Och den smög in här nästan i rummet där, men det var lite roligt. Nyheten är att vi kommer starta en klubb. Den kommer början vara i ett testfas. Så att testfas betyder väl att vi börjar smått och ser hur det fungerar och hur ni tycker det är. Men vi tror att det kan bli riktigt, riktigt roligt att ha ett eget AUAG-forum där ni kan vara med och ställa frågor under tiden. Och vi kanske kan ge lite extra löpande information där också. Så vi har som inte gått igång live med det riktigt utan det kommer bli en tjuvstart från och med i princip idag då. Så vill vi att ni mejlar till oss på våran info@auagfunds.com eller .com. Så info@auagfunds.com. Om ni mejlar dit och säger att ni vill vara med och testa vår nya klubb där så kör vi igång lite mjukt och så kommer vi öka på där och en dag verkligen gasa på det. Så att det är också väldigt roligt där. Ska vi se om det börjar dyka upp lite frågor här också successivt. Så att jag har en fråga här direkt på skärmen och ja, det var en ganska avancerad fråga från Petas 874 här. Hur vi ser på den österrikiska ekonomiska skolan. Och Petas har också fått intrycket att vi är ganska bekanta med den. Och det är vi verkligen och vi ska väl säga att den står för det vi står för också, en sund ekonomi. Det som hade varit drömscenariot om världen drevs på det sättet när det gäller ekonomiska frågor. Så är tyvärr inte fallet. Utan det har blivit mycket mer en ekonomi där man trycker nya pengar hela tiden istället. Och det är väl därför vi också har våra fonder och därför vi investerar i guld för att skydda värdet på våra pengar och kanske även då kunna tjäna pengar på det om man har extra god avkastning, mer än inflation. Så att ja, österrikiska ekonomiska skolan, toppen. Men den har svårt att bli verklighet för att politikerna föredrar modellen där man så att säga kan trycka pengar. Så det är väl den biten. Nu ska se om det kommer fler frågor, om jag får upp fler frågor på skärmen här. Just nu har jag inte de frågorna på skärmen. Jo. Här kommer en. Hannes ställer en fråga och
vad är status på de korta positionerna på den amerikanska råvarubörsen då, COMEX. Och de är kortsiktigt egentligen inte bra. Commercials som de som heter så har gått kort mycket av gulduppgångarna och silveruppgångarna som har varit. Så det här är egentligen kanske den enda risken vi har just nu i marknaden, eller har haft. Vi tror nog att de korrigeringsförsök vi har sett här på sista tiden är just lite försök att få ner priserna för att de ska kunna ta sig ur de korta positionerna. Men samtidigt, det som har hänt nu det är att västerländska investerare har börjat köpa guld och då även via ETFer, och de har varit borta eller varit säljare till och med under lång tid. När centralbankerna har köpt, asiaterna, Kina, Indien har köpt, så har de västerländska köparna inte varit där, men de har börjat komma in i marknaden. Så det börjar bli hett, för det man ska veta när det gäller den här komplicerade amerikanska råvarubörsen är att den dagen de inte klarar av alltså priset uppåt, trycket är så högt att de klarar inte av att göra sitt gamla spel, då kommer de bli tvingade att köpa tillbaka sina positioner, och då kan det också bli så att just när de har så stora korta positioner att det kan bli den bästa perioden någonsin. Att det blir extremt tryck uppåt när det blir en short squeeze på dem. De brukar klara sig ur det här och har gjort det länge, men samtidigt så är det väldigt bra tryck för guld just nu. Jag menar, guld har gått ganska bra under en räntehöjningscykel, och nu så är vi ju verkligen nära en sänkning av räntorna, och det kan komma att gå ganska fort också, tror vi. Så att guld kan ju ha en ännu bättre period, och då är det besvärligt att vara kort. Så att de är stora, vilket skapar en risk, samtidigt skapar det en möjlighet. Så att det är väl status just på de korta positionerna. Och jag hålla med dig, jag brukar lägga upp dem lite oftare. Det har varit lite sommarpauser de ett tag här, men de är intressanta, och frågan är kul att den kommer upp här på vårt forum. Nästa fråga från Hannes här igen kanske, eller Hannes nummer 2, vem vet. Köper centralbankerna fortfarande under de senaste månaderna? Där ser vi att ett fortsatt köp, rekordköp, hela halvåret var ett rekordköpsår. Så vi ser ingen avmattning här, och de har ju köpt även om priserna har gått upp, så de är inte särskilt priskänsliga heller. Utan, och det som vi skrev också i vårt månadsbrev som gick ut är ju att det är ganska intressant då att av de topp 5-köparna det sista kvartalet så är det 3 europeiska centralbanker, varav Turkiet i och för sig har varit med förut, men att Tjeckien och Polen börjar dyka upp som stora köpare tycker vi är väldigt intressant. Och vår förhoppning såklart är ju att även den svenska Riksbanken ska haka på det och öka sin guldreserv, som har varit länge runt 11-12%. Sen sålde man av lite dollar då, kanske som ni kommer ihåg förra hösten, för att skydda kronan eller stärka kronan ett försök. Därmed har gulddelen ökat lite, och sen har guld gått också starkt, så att nu är den 15%. Men 15% är lågt. Polen som sagt, de vill ha 20%. USA och Tyskland ligger över 70%, så att det hade ju varit en riktigt kul nyhet från Riksbanken att de tänker dubbla sin guldreserv. Det hade ju fortfarande bara landat på 30%. Det hade varit förtroendeingivande för Sverige. Här kommer en ny fråga då från Petas. Tror du att M&A-vågen kommer igång snart? Ser vi något av detta ännu? M&A är ju merger and acquisitions, alltså när bolagen börjar köpa varandra. Och det ska jag säga att vi har sett egentligen ganska mycket av. Det som är intressant nu då, det är ju att för de stora bolagen har haft extremt starka cashflows med de starka guldpriserna som har varit. Men det som är annorlunda den här gången är ju att man har använt pengarna till ganska höga utdelningar. Man har gjort aktieåterköp på ett bra sätt, alltså inte lånat pengar ur aktieköp utan för egna pengar på ganska låga kurser. Sen vad de har gjort är att de har köpt, de stora, riktigt stora har köpt ganska stora bolag, mid-sized company, så att de har inte gått in i explorationbolag, alltså de som letar efter eller precis har hittat men inte har några gruvor, utan man har köpt redan producerande bolag. Så där ser vi en M&A. Det som är intressant med den är ju att okej,
köparen, det är en ganska defensiv strategi av köparen, men de växer sina volymer, tycker det är bra, tar väldigt lite risk eftersom de oftast då köper lönsamma gruvor redan. Och man skulle kunna säga att det är också intressant för guldpriset, för det gör ju att det är ingen satsare som satsar på ny utvinning. Så mängden guld som utvinns blir konstant även om det sker då M&As. Vilket gör att det kommer att vara ett tryck för att driva guldpriset högre och de här bolagen kommer tjäna mer på grund av den anledningen. Så att visst sker den, och vi ser den inte bara inom guld, vi såg den även idag, kom ett bolag så inom silversidan som köper ett annat bolag, då i och för sig ett bolag som inte är i produktionen. Så det händer där med, och vi ser det även på kopparsidan och andra bolag där man då försöker köpa varandra. Som handlare vill man ju helst sitta på det bolaget som blir uppköpt, vilket eftersom man får en premie. Vi som äger de flesta bolagen sitter ibland tyvärr på båda sidorna, så det har inte jätteeffekt för oss. Men vi tror att det kommer mer, och vi ska också kanske säga att ibland tycker vi det är lite synd för att det blir ju ofta så att det försvinner ett bolag. Och i en frisk sektor så vill vi ju egentligen ha så många bolag som möjligt igång. Men jag förstår bolagen, och jag förstår att de agerar lite annorlunda i den här kommande bullmarknaden för guld och guldgruvbolagen. Här kommer någon från, ja, nästan svårt att säga vem det är, men Guacamole-kryddan. Tänk vilket namn man kan få eller ha eller skapa sig här på nätet. Silver, när exploderar det? Silverbullet står och stampar. Ja, många av er vet jag har varit med från dag ett, vilket jag tycker är fantastiskt kul, och alla som har kommit in senare tycker jag också är väldigt kul såklart att ni är med på resan. Det är ju en väldigt, väldigt spännande fond, Silverbullet. Nu hade vi lite nedgång här igen i dagarna, men man vill säga att Silverbullet gått ganska starkt i år. Vi brukar inte nämna avkastning, men när frågan kommer upp här så har ju faktiskt Silverbullet någon dag i förra veckan så var det ju Sveriges bästa fond i år. Alla 1400 fonder på Avanza Nordnet. Halkat ner lite igen, men oftast legat i topp 5 under år. Så att 2024 har ju varit bra utan att vi har haft ett flygande år än så länge. Så det tror vi fortfarande kommer framför oss. Så det står och stampar lite grann, men ändå avkastningen i Silverbullet är bra i år. Och vi hoppas att vi slutar på toppplatsen när året är slut. Mycket talar ju för det nu med tanke på att räntorna ska ner, vilket är ett idealiskt läge för guld- och silvergruvbolagen. Det kommer ju också göra att vi kan se riktigt stora avkastningar. Man ska ju veta att när det sticker så går det fort. Tittar vi den senaste stora uppgången som var, då pratar vi på en 9 månaders period, kanske lite mer än ett halvår, i alla fall 9 månader. Bolagen som gick upp 100-120%, så det kan gå väldigt fort, och vi hoppas att vi snart är där så att vi alla tillsammans kan fira lite större framgångar än vi har gjort hittills i år. Sen ska vi veta det, silver, när det exploderar så kan det explodera riktigt fort, och nu har vi varit över 30, vi har åkt ner lite under 30 igen, på väg upp, ser starkt ut. Vi vill gärna se det här 35 som vi hade som mål outlook för 2024. Efter det så tror jag att det är väldigt öppet mot 40, 45, 50. Så att silver rör sig, och när det rör sig så rör det sig fort. Och för gruvbolagen som under tiden med inflationstiden fick lite högre utvinningskostnader, blir väldigt intressant när så kallade margin expansion, vi kanske får lite frågor om det, hur det kommer slå till så att säga på priserna på gruvbolagen. Här kommer en fråga från Anders då. Hur har guld- och silvergruvbolagen presterat under tidigare recessioner? Är silver miners mer känsliga i nedgång på grund av fallande fabrication demand? Ja, jag kan inte svara något annat än ja på frågan såklart. Silver, alltså i guld, 10% av allt guld som utvinns går ju till high-tech och teknologi. Så guld är definitivt inte, som någon artikel skrev, en död metall. Den är i och för sig går i princip inte att förstöra, men det gör den inte död, och ingenting i vår moderna värld görs utan guld. Det spelar ingen roll om det är mobiltelefoner, datorer eller bilar. Det finns alltid lite guld i varje för att kunna göra våra high-tech och
rymdfarkoster och rymddräkter och överallt så har vi ju guld. Så att high tech behöver guld. Egentligen nästan all tech. En dator är ju knappt high tech längre. Så silver, ja, där är det 50-55% idag går till industrin. Så det är klart en recession skulle drabba silver efterfrågan en del. Däremot vad jag vill lägga till här är ju att om man tittar nu hur långa de har varit så har de blivit kortare och kortare. Och varför har de blivit kortare och kortare? Det beror ju då på att man är snabbare och snabbare på att trycka mer pengar. Så vad man kan säga är att när den kommer så kommer man vara där och köra QE eller någon annan variant. Och det tror jag vi kommer att i princip gynna de här bolagen väldigt kraftigt. Så att recession, ja, kan påverka mer, men det kommer gå snabbt uppåt igen. I princip ungefär som i coronakraschen. Snabbt ner och snabbt upp igen. Det är väl den nya melodin helt enkelt. Här, Digging Norway. Det gillar vi. Vad hände i Fortuna? Köpte ni mer i fonden på överreaktionen? Ja, frågan kanske är lite otydlig där. Så att vi har ju haft händelser i många av bolagen. Och man kan väl säga när det gäller Fortuna så har vi ju gjort en ändring i Silver Bullet att vi har plockat upp alltså ett annat bolag på 8%. Och det beror ju på att vi vill ha silverutvinning. Så mycket silverutvinning som möjligt i bolagen. Och vissa bolag rör sig mer mot att diversifiera sig. De som varit tidigare silver, som hette silver i namnet och bytt namn till mining istället för silver i sitt namn. Är en signal på att man kanske då går mer mot koppar. Så det sker alltid lite skiften i hur bolagen vill agera. Och de kanske då även från litium ser en annan metall mot koppar istället. Så att det sker lite där. Ändringar. Vi gillar inte riktigt när bolagen så att säga kanske då, om vi vill ha silvergruvbolag i den fonden till exempel, rör sig mot guldhållet. Då det blir, ja, man ska inte kalla det en varningsflagga, men lite av det på det sättet att okej, ska vi ha med det bolaget på den vikten vi har eller ska vi ta något annat så att säga som fortfarande vågar satsa i silverspåret. Så att, sen som vi skriver här också i Norway handlar vi på överreaktionen. Vi gillar, eller ja, jag skulle själv personligen tycka att det har blivit en ganska rolig eller tråkig handel på börserna där det är då algoritmer som handlar på nyheter som där datorerna väldigt snabbt läser 3 rader på en nyhet och antingen köper eller oftast säljer på det nyheten och sen så läser de inte hela vad som har hänt och de förstår inte vad som har hänt utan de bara reagerar och det blir oftast då kraftiga överreaktioner som Digging Norway är inne på här och det ser vi som intressanta köptillfällen så att ja, ofta är det så att vi utnyttjar de här dipparna som vi ser och köper lite. Ibland känner vi att okej, vi kanske inte ska vara så snabba på att köpa mer så att vi gör det i lite långsam takt. Men det ger alltid möjligheter och man ska veta att även de dagarna när det är riktigt rött där ute och så är det alltid, det är alltid köpare, det är alltid starka händer som köper när det är riktigt röda dagar så att man ska inte vara rädd, liksom. Det är inte så att alla säljer utan det finns alltid lika mycket som köper där ute. Här kommer en fråga från Anders Berg. När ni nämner riktkurser på silver, är det enbart fundamental analys som ligger bakom eller är det också teknisk analys inblandat i nivåerna vi nämner? Också en väldigt bra fråga. Jag brukar egentligen vilja säga att vi vill inte göra outlooks på priserna men jag känner att mer och mer media de vill alltid veta hur ska guld sluta, hur ska silver sluta. Och det är väl i relationerna och vi ser i detta hur kommer de här utvecklas. Så vi gjorde ju en outlook för 2023. Trodde vi att guld skulle, eller vi sa att vi tror att guld går upp 20% av lite olika anledningar. Det gjorde det inte riktigt, det var tvåsiffrigt men inte 20%. Vi trodde på motsvarande 20% i 2024. Vilket skulle ge oss ett slutpris på $2,475 för guld i slutet av året. Nu har vi redan passerat det och
och många frågar mig nu om vi inte ska komma med en uppdaterad kurs för guld innan året är slut. Och det sitter vi och funderar på om vi ska lämna ut en ny outlook på det. Och när det gäller silver så är det oftast, om vi ser att vi kommer in i en bullmarknad, att det är relationen mellan guld och silver som är intressant när den ska komma neråt. Vi ser att den ska komma mot 70 till 1 och 70 till 1 och det guldpris jag nämnde här, så skulle vi hamna på $35 vid årets slut, så att det känns rimligt. Sen tror vi att den här guld-silver-ration ska komma ner ännu mer och mot 60 till 1, 50 till 1, 40 till 1, 30 till 1, där den brukar komma i slutet av en mogen bullmarknad för ädelmetaller. Och den här gången tror vi också att den kan komma ännu lägre, för att silver, som sagt, ingenting på jorden fungerar utan att vi utvinner silver. Och det priset är inelastiskt, det vill säga att det används väldigt lite silver i varje slutprodukt, så att de är inte så känsliga även om silverpriset går upp ett par 100%. Teknisk analys var också en fråga där. Vi är inte egentligen går via teknisk analys. Vad vi tittar på teknisk analys, för mig så handlar det mer om att marknaden, det är så många som följer och arbetar med teknisk analys så att det påverkar marknaden. Så att när det är som säger, när teknisk analys talar för ett stigande pris, så blir det ofta så att priset stiger. Så att man kan inte plocka bort teknisk analys ur pusslet, men för oss är det fundamentala bitarna, fundamental analys, som är det avgörande för framtiden. Petas ställer en fråga här. Varför tror du att sentimentet i ädelmetallsgruvbolag fortfarande är så pass negativt? Om man ser till GDX och SEAL, alltså det är de två stora guldgruvbolags- och silvergruvbolags ETF:erna i USA, kontra all time high guldpriset och de ganska fina nivåerna på silverpriset senaste året. Ja, sentimentet är lågt, vilket vi då tycker är slags positivt om man vill komma in och investera och köpa billigt. Man får aldrig glömma det att man vill alltid se uppgång, men man vill också ibland se att det är billigt att köpa. Och vi ser, jag skulle säga så här, jag har sagt det på en del dragningar jag har haft, att det här lägen, alltså fördröjningen som finns i guldgruvbolagen jämfört med råvarupriserna, är en second chance, alltså en andra chans att komma med på det som guld redan har gjort. Så den ska man nog inte missa där, och det som är viktigt tycker jag är då att förstå vad som har hänt lite grann. Jag ska försöka förklara på ganska kort och enkelt sätt, är att guldpriserna gick upp, det vet alla har sett det, guld går starkt. Men vi hade ju också en inflationsvåg, och en inflationsvåg drabbar ju gruvbolag som har kostnader i löner och diesel och så vidare, så att energi, vilket gör att kostnaderna för bolagen ökade ju också, vilket gjorde ju att marginalerna, även om de hade väldigt bra cashflow, så var det marginalerna riktigt på samma sätt, vilket då gör att aktiekurserna inte sticker iväg. Men det som blir intressant nu då, det är att guld stannar på den här höga nivån och till och med fortsätter högre. Nu är det inte vi som pratar om 2700, nu är det storbankerna, eller 3000 till och med, storbankerna där ute som gör det. Och jag är lite läskigt där att vi har en lägre prognos än vad storbankerna, som annars inte pratar så mycket guld, har en högre prognos för guldpriset än vad vi har haft. Så återigen, outlooken får vi nog justera. Och det som är intressant då, när kostnaderna har stabiliserats för bolagen, råvarupriserna fortsätter att vara starka och stiga, då blir den här, på engelska då får jag använda margin expansion, ganska extrem. Och det kommer att visas i bolagens resultat, och det kan bli riktigt roligt. Och när marknaden ser hur mycket bolagen kan gå upp eller går upp, då kommer sentimentet att ändras och köparna kommer in. Så att, men det kommer nog ta ett tag innan det blir riktigt hett, utan en dag så kommer alla vilja köpa guld. Och då, vi ska veta nu att i världen äger vi kanske 1% i alla portföljer guld, och det borde vara 5-10%, så att när världen börjar öka sin allokering mot guld, inte bara centralbankerna utan alla, så kommer den här, så att säga, flow med pengar driva priserna kraftigt. Här kommer en fråga från Stefan.
Varför den relativt stora kursreaktionen på dagens händelse i First Majestic? Ja, bra fråga såklart. First Majestic är ju köpare av ett bolag. Generellt sett så brukar inte det gynnas, utan det är det bolaget som blir köpt som gynnas när det gäller kurser. Så att en viss nedgång i det köpande bolaget är inte ovanligt. Sen jag har en känsla av att First Majestic är ett bolag som har haft eller har en ganska stor del av korta positioner, blankningar på bolaget, och de är väl egentligen väldigt pigga på att försöka få alla möjliga reaktioner i ett bolag när det är en händelse, vad det än är för händelse. Vi läser inte in särskilt mycket i den. Vi har bra dialog med First Majestic, träffat senaste 3 månaderna nog pratat med 6 stycken ledande personer i First Majestic förutom Keith, så att alla ger ett bra intryck där. Vi får se hur det fortsätter utvecklas, och vi tycker det är väldigt kul att de har startat så att säga en egen mint för att producera och att hålla kassan mer i ädelmetaller, vilket vi också tycker är en bra action som några bolag bör göra, att inte ha kassan i dollar utan ha kassan i guld och silver istället till större del. Här kommer Hannes. Hur går det för First Majestic egentligen? Ja, hänger vi på varandra. Hur håller de upp vid en riktig kritisk granskning? Deras resultat och kurs känns oroande. Det är ju tufft att vara gruvbolag. Den saken är klar. Och jag skulle säga att man kan inte säga någonting i förväg såklart. Jag känner dem, jag har träffat dem personligen och som sagt träffat många personer, och de gör ett väldigt, väldigt bra jobb. Vi har ett väldigt intressant projekt, eller bett dem göra ett projekt där de skapar en fantastisk, tror jag, blivande film om hur de anställda har det, hur de jobbar, hur de bor i Mexiko. Väldigt spännande att se hur det ska bli, som de tänder på. Så jag tror det är ett bolag där de som ligger kort gärna ser till att skapa den här oron, för att såklart ju mer oro som finns desto större så att säga möjlighet att trycka ner kurserna, och det är det de vill göra. Så att jag tror mer på det. Det är ju ändå ett bolag som är i ett stabilt land, både när det gäller utvinningen och särskilt också när det gäller sin bokföring, så att jag ser inte att det är riktigt så. Sen tycker jag man tolkar lite fel att när man då stängde en gruva, en guldgruva, så det gjorde oss inte så mycket, men eftersom det projektet inte var så lyckosamt eller lönsamt, det kan ju tolkas negativt. Jag tolkar det som positivt att de agerar på en sån sak och fattar ganska starka och bra beslut. Här kommer en fråga från Magnus. Hur skiljer det sig att investera i Silver Bullet jämfört med en direkt investering i silver? Ja, det är klart det skiljer sig. Silver Bullet är bolagen som finns som utvinner silver, och silver är ju själva råvaran. Man ska veta då att man kan köpa silver, alltså fysiskt silver, mynt som man har hemma eller i handen eller egen efter jorden eller någon annanstans. Men man kan köpa silver som en ETC. Det liknar en ETF fast en ETC i Europa. Men det blir aldrig som en UCITS-fond, och en UCITS-fond som ska kunna finnas på plattformar som bara har fonder. Nu pratar jag inte om Avanza och Nordnet utan om andra olika pensionsförsäkringslösningar där det bara är daglighandlade fonder som är UCITS-fonder, som är det tryggaste sättet att äga. Då kan man inte ha en ren råvaruinvestering som i silver eller guld. Och då blir det ju en silvergruvbolagsfond, det närmaste man kan komma. Sen ska man väl tänka då att vi ser så här att vi har guld längst ner till vänster som den säkra investeringen beroende på vad som händer i världen. Sen kommer silver, sen kommer guldgruvbolagen med lite högre risk och högre avkastningspotential. Och längst upp på skalan har vi silvergruvbolagen. Så det är ju verkligen någonting man investerar i för att man tror på den här sektorn och i slutändan vill maximera avkastningen. Vill man däremot tro på sektorn men man vill ha någonting försiktigt i portföljen,
så kanske det är råvaran guld. Så att vi vill ha fonder som kompletterar varandra så att man kan försöka få den riskprofil man vill ha. Men direkt ha själva råvaran i en UCITS-fond, daglighandlad UCITS-fond, går inte. Så att, och sen finns det då silver-ETC som man kan köpa som vi också rekommenderar. Nästa fråga från Emma. Soft eller hard landing i sikte? Lyckas Powell manövrera sig fram utan en recession? Ja, om vi säger så här. Vi anser, och har skrivit också någon artikel som kommit på nätet, att de pratar för mycket, vilket vi tycker de verkligen gör. Och de vill ju ta fram scenariot om en soft landing. Vår absoluta tro är ju att centralbankerna alltid går för långt. Det vill säga att man sänker räntan för länge. Sen höjer man räntan för länge. Och när man väl höjt räntan för länge så har man egentligen skapat nästa problem. Och sen kommer man in som white knights, alltså ska rädda situationen. Alltså man räddar den situation man själva har skapat egentligen genom att höja för länge. Och då måste man gå in och sänka. Och vi ser nu att Fed börjar bli behind the curve, bakom kurvan så att säga, att de har varit lite kanske för långsamma. För vad centralbanker vill ha, de vill egentligen vara tvingade. Nu måste vi sänka räntan. Sverige känner sig tvingade att sänka räntan. För då kan ingen klaga efteråt att de sänkte för tidigt. Och det blir ett ganska långsamt beteende som oftast då håller på för länge åt ena hållet, för länge åt andra hållet. Och så räddar man som sagt de problem man själva skapade. Jag tror marknaden och alla hade varit mycket bättre om man hade i den här fasen höjt räntorna tidigare och kanske också börjat sänka räntorna tidigare. Så att de ligger lite ur fas. Vi tror inte på en soft landing, men självklart så kommer Powell alltid säga att de har kontroll. De kan ju inte säga något annat. Och de kommer alltid säga att de siktar på en soft landing. Men för oss ser det inte ut så. Problemen är där. Och vi börjar se det verkligen nu. Och därför börjar ju en del också tro på en dubbelsänkning i nästa möte redan. Får vi se om det blir någon sänkning överhuvudtaget. Men inte bara 25 punkter utan 50 punkter till och med. Så att de börjar nog bli nervösa för att vi har en hard landing på gång. Men jag tror inte de kommer säga det heller. Här kommer en fråga från Anders Bergman. Det ryktas att Mexiko planerar att förbjuda open mining. Hur ser du på en sådan utveckling? Ja, det som man ska veta här är att politiker oftast pratar ganska mycket. Så man kan inte alltid ta det som en ren sanning. Det har vi sett genom tiderna och oftast kommer en president säga någonting och populistiskt, men sen krävs det väldigt mycket i många instanser för att sådana förändringar ska träda i kraft. Och presidenten kanske är nöjd att han har sagt det och sen när han börjar se på landets intäkter och så vidare så inser de att det är inte hållbart och så blir det aldrig av. Men det skapar en viss oro i marknaden. Det som är intressant i den här frågan då, om det skulle bli, man kan ju inte så att säga ta bort frågan helt och hållet, utan pratar vi då om nya tillstånd, är det nya tillstånd för open mining som man då inte vill ha, eller hur långt ska man gå i den här kedjan? Så att, och det är väl troligen där det handlar om. Sen ska man veta att Mexiko är världens största silverproducent. Skulle Mexiko inte utvinna silver, alltså bolag som är i silver, vilket då såklart skulle vara illa för de bolagen, men då skulle hela världen krascha, för att utan Mexikos silver så fungerar absolut ingenting. Och silverpriset skulle ju gå upp ett par 100% på snabbt. Så att jag tror det kommer hända mycket där och att det är ganska mycket rökridåer. Men frågan är bra och vad vi har sett är ju att de sista åren så är jurisdiktionsfrågor väldigt, väldigt viktiga. Men som sagt, vi tror att frågan kommer nog pysa ut mer än den låter just nu. Andreas har en fråga här. Vilka faktorer tror du driver eller har drivit utvecklingen i guldpriset det senaste året? Ökade retail-investeringar eller centralbanksinköp och industribehov exempelvis? Ja, vad man kan se som är intressant är ju att utvinningen har, alltså
mängden guld som utvinns har inte ökat i samma takt som det gjort tidigare, så att det är en sak att utbudet minskar. Sen har efterfrågan varit kraftig från kinesiska och indiska investerare, om vi tar, eller asiatiska investerare. Inte från västerländska som jag nämnde i början, som vi tror då har börjat komma in nu, eller man ser att de har börjat komma in på ETF-marknaden. Så där finns mycket köpkraft kvar, eller ökad köpkraft kvar. Och tittar vi på centralbankerna så har de ju varit enormt stora köpare sedan finanskrisen, eller egentligen de började köpa som mest från 2010. 2022 var ett rekordår, helår, och 2023 var nästan lika mycket som 2022. Och första halvåret då i år är det största första halvåret någonsin i historien. Så att de är på det, och det man kan se bakom där är varför vill de äga guld. Och det är väl för att de vill då såklart stärka sina ekonomier, sina länder, för de ser riskerna som vi har framför oss i det finansiella systemet, och även de så att säga politiska riskerna kanske då med USAs makt över världen kontra de nya så att säga konstellationerna runt BRICS och så vidare. Så att det tror vi driver, och sen har vi som sagt, vad driver mer? Jo, att det trycks mer och mer pengar. Skulderna i USA skenar, och USAs budgetunderskott är dramatiskt. Det var 6% förra amerikanska skatteåret och ser ut att gå mot 8% det här skatteåret, och det är ju enorma siffror på världens största ekonomi. Det är så att när Federal Reserve har varit och höjt räntorna, tagit tillbaka lite av sin QE, alltså sin obligationsköp, minskat sin balansräkning, är fortfarande enormt stor, men har minskat den lite, om man säger så, stramat åt, så har istället staten tagit på sig enorma skulder och skapat inflationstrycket från den sidan. Så när den ena Fed inte har gjort så mycket, så har USA som stat gjort desto mer, och ju mer krediter som skapar systemet som behövs för att hålla det uppe, desto bättre går ju guldpriset. Så att det är bara en reflektion av mängden pengar och krediter som skapas. Hannes frågar här, hur ser ni på Lundin Mining? Vi gillar Lundin jättemycket. Vi har ju börjat köpa mer i Lundin med tanke på att vår ganska nya fond Essential Metals, som är en bredare fond än Silver Bullet, är som den investerar i bolag som utvinner i princip, eller vi försöker täcka alla metaller som utvinns. Där äger vi ju Lundin Mining och är väldigt positiva till Lundin. Alltså det är en enormt erkänd familj när man är där ute i världen och pratar. Så tyvärr så tror ju många när man är ute att Lundin är en kanadensisk familj, för det är där bolagen har sina säten nu och inte i Sverige. Och jag försöker snabbt säga till dem, nej, Lundin är Sverige och är fortfarande Sverige. Sen ska vi väl tycka att för en förenklad bild är ju att de är experter på svåra länder, och det kan man få väldigt mycket avkastning på. Men samtidigt ökar risken, den binära risken, om det blir ett problem med det här svåra landet, kanske i Afrika. Och då är det lite svårt ibland att äga för mycket av den sortens bolag i en fond när risken blir binär, även om uppsidan är extremt lockande. Så att det är väl det som vi har där. Jag ska inte kalla det negativt, men det som vi inte kanske är favorit på, men vi förstår det, och det vackra med Lundin är ju att de satsar så mycket av sina egna pengar, precis som vi eller jag sätter alla mina pengar i våra egna fonder, så äger de väldigt mycket av sina egna bolag, vilket är väldigt vackert. Så att vi är stolta svenskar, om vi säger så, att de är där, och de kommer att bli väldigt stora nu när kopparbiten börjar bli så het, skulle jag säga. Så att väldigt intressant, och särskilt deras fyndigheter med filer då, som de köper upp in mer av, eller ja, delar på, men satsar ännu mer på det, så att det blir väldigt bra. Guacamole-kryddan hade vi, eller var det en annan krydda vi hade? Nej, det var guacamole, tror jag. Hur kommer det sig att all time high på guld, men att Precious Green nästan är på all time low? Ja, all time low är vi ju inte såklart, eftersom vi bara började på NAV 100.
Och tittar man sen fondstart så är utvecklingen, tycker jag, är nog ganska bra. Även om vi nu då är på en svag punkt om man tittar på grafen. Om man jämför Precious Green med svenska börsen till exempel. Så ser man att avkastningsytan för Precious Green, det är mer yta ovanför svenska börsen än under. Just nu är det under börsen. Men tittar man sen start så är det faktiskt mer avkastning ovanför börsen på kurvan. Och det visar också de kurvorna att det brukar vara som bäst att köpa Precious Green när den råkar vara under börsen. Men varför är det där? Man ska säga så här att guldet har, eftersom det är en blandfond, så har guldet räddat fonden under den här perioden. Och det beror ju på att Green står för mycket Green Tech, och Green Tech hade ju väldigt bra år och har då i sista tiden haft väldigt svaga år. Så det är ju vissa bolag kraftiga nedgångar, och tittar man på andra så att säga fonder som bara har sådana bolag, så har de ju förlorat eller gått ner väldigt mycket avkastning, och där har ju guldet så att säga tryggat upp fonden. Så att guldet har gjort sitt och bidrar väldigt starkt till fonden. Greentech-bolagen tvärtom. Vad vi ser är ju att de är väldigt billiga nu, Greentech-bolagen. Kommer säkert tillbaks, och då är det kanske de som driver avkastningen uppåt i Precious Green. Och i samband med att vi ser att guld ska gå upp också, så får väl det vi har haft förut då när Precious Green har gått som bäst, så har ju både guld och Greentech-bolagen gått bra. Så att det är väl en sån fas vi ser framför oss. Och även om man då är lite besviken när det inte ser så bra ut i kursutvecklingen, så är det ju då, och det har ni varit väldigt duktiga på, ska jag berömma er investerare, att om det någon gång är köplägen så är det i de lägena, och när det har gått väldigt bra så kanske man ska sälja lite. Ivan-pivan, ja det ser man. Kommer vi se en förvärrad inflation med räntesänkningarna? Det är så att Riksbanken behöver backa och höja igen. Ja, skulle jag vilja säga. Vi tror att man försöker få ner inflationen, eller har försökt. Och då vill jag säga att man vill få ner inflationstakten, så att vi inte... det är också viktigt att dela upp vad är det här vi pratar om. Det är inflationstakten som kommer ner. Det vill säga priserna går faktiskt fortfarande upp. Och vi har haft väldigt höga prisökningar de senaste åren, och priserna fortsätter gå upp men inte i lika snabb takt. Vilket gör att tidigare prisökningar är ju fortfarande inbakade i dagens priser, så att man har inte löst den prisinflation vi har sett de senaste åren, utan man bara fått ner takten på inflationen. Vi tror att man kommer få ge upp inflationen och sänka räntorna och ge upp och fokusera på att rädda det finansiella systemet och låta inflationen vara högre. Och man ska inte glömma att länder har oftast dratt nytta av en hög inflation, för det har så att säga lindrat skuldbördan där man då använder inflation som verktyg. Och deras idealsituation är väl egentligen att inflationen räknas lite speciellt, så att man kan ha 4% inflation, men det ser ut som man har 2% inflation när man, eller inflationstakt när man visar talen. Så att någonting där, men vi tror hellre att man räddar det finansiella systemet och låter inflationen vara hög. Och det finns så många krafter som driver inflationen som vi inte haft förut. Så det, ja, vi tror inte att de kommer att höja räntan igen för att inflationen kommer tillbaka, för att det klarar inte systemet helt enkelt. Victoria, i och med omställningen till en cirkulär ekonomi där råvaror återanvänds i större utsträckning, hur kommer det påverka pris, tillgång och efterfrågan i längden i era fonders utveckling? Mycket bra fråga, och en cirkulär ekonomi gillar vi, och det som är intressant framförallt med metaller är att man kan återvinna dem hur många gånger som helst, och de har exakt samma egenskaper. För det är metallernas egenskaper vi är ute efter när vi gör en bil, en dator eller en mobiltelefon. Så att när man återvinner så att säga koppar eller silver eller guld, så har det exakt samma egenskaper varje gång. Så att metallerna i sig är extremt cirkulära. Sen tittar man då på om det är, alltså återvinning behöver egentligen höga priser så att det liksom blir lönsamt, så att det inte blir för dyrt att återvinna.
Så höga priser är också bra för att öka återvinningen. Sen kan vi väl säga då på guld där man inte ska blanda in, alltså återvinning av smycken från Indien är inte särskilt komplicerad återvinning, utan det blir guld på marknaden igen och sen så kanske det blir smycken eller mynt och sen så blir det återvinning igen. Men från högteknologiska bitar där man återvinner guld så återvinner man i princip allt guld som går att återvinna, och det beror ju på att guld är så värdefullt. Värre är det då att man inte kanske har återvunnit så mycket silver, så det finns inga silver, och silverpriset behöver komma upp så att det verkligen blir värt att återvinna i alla lägen. Så återigen krävs det ganska mycket högre priser innan det skulle få en bromsande effekt, och sen är det nog inte så mycket man missar idag, utan vi återvinner ganska mycket av det som går att återvinna. Så vi ser det som väldigt positivt. I Precious Green som vi pratade om förut så äger vi även bolag som jobbar just med de här frågorna för att återvinna metaller. Vi är inne på sista kvarten, så att passa på att skicka in lite frågor om ni har det, så ska vi se om vi hinner med dem också. Och eventuellt så kanske det kommer till några, så jag vill återigen nämna de här 2 nyheterna som kommer. Det vill säga att det är den första miningmässan i Stockholm då, Nordic Funds and Mines. Om jag rättar mig om fel, det är ingen som är här och rättar mig, men 25-26 september är det väl, eller onsdag, torsdag där. Blandar lite med när jag ska resa upp och inte. Men onsdag, torsdag den veckan så är det Nordic Funds and Mines. Det går in och anmäla er där, och att man kan vara med en halvdag, en hel dag, 2 dagar, 2 halvdagar. Kom och lyssna på dragningarna. Jag har väl båda dagarna faktiskt efter lunchtal. Så att kom dit, prata, hälsa. Det har varit väldigt kul att få skaka hand där och prata med er och svara på frågor live också kanske. Vi kommer där med flera personer, så att det blir väldigt, väldigt kul. Hoppas att det kan bli en fortsättning på den biten. Och särskilt att det kommer vara ganska många bolag som är mindre bolag men som är intresserade av att utvinna i Sverige. Och det är alltid lite extra kul att lyssna på de bitarna, även om de är kanske en lång bit från att kunna komma in i våra fonder. Och sen det andra stora nyheter som jag ville återigen ta upp igen, det var ju med klubben som vi ska starta. Se till om ni vill vara med där. Anmäl er, provanmäl er in i klubben på info@avagfunds.com. Så ska vi göra något riktigt roligt där och få fram mellan ni som är våra bästa ambassadörer, och se om vi kan vara ännu mer live, att svara på frågor där. Träffa varandra kanske. Om man är i Stockholm så kanske man får något trevligt om man är med och går med i klubben där, så att vi får ett community helt enkelt. Det tror jag kan bli riktigt bra. Här börjar dyka upp en fråga. Anders igen. När den breda aktiemarknaden korrigerar ned med 5-10% eller mer, hur beter sig då guld-silvergruvbolagen? Följer de trots låg korrelation aktiemarknaden ned i ett tidigt skede? Återigen en bra fråga där. Historiskt så, nu skrev ju Anders här 5-10%. Jag såg en ganska intressant graf här som visade, om jag har den i huvudet, försöker beskriva den här, att marknaden, när USA börjar sänka räntan så går marknaden bra i ungefär en månad, eller om det var 25 dagar, och går upp en bit. Och sen så kommer en riktigt stor sättning, och då pratar vi inte 5-10% utan 40-50%. De stora nedgångarna har kommit ungefär en månad efter räntesänkningarna börjar. Man tror att räntesänkningarna ska vara bra, men oftast är det som vi sa innan här, räntesänkningar kommer för att det börjar se så illa ut, och när marknaden avslöjar det, då säljs det av. Och vi såg ju att Nvidia som ett av de största bolaget kan gå ner 10% på en dag. Så kan korrigeringen bli mycket större än 5-10%. Då kan hela aktiemarknaden sälja av, absolut. Vi såg ju det i finanskrisen 2008. Även guld sålde av ganska hyfsat kraftigt. Och det beror ju på att, om vi tar själva guld som råvaran, att det är väldigt likvid tillgång, och många investerare i aktiemarknaden måste täcka sina positioner och säljer guld för att göra det.
Så det kan få påverkan. Även om korrelationen över tid är låg så kan korrelationen vid sådana tillfällen ändå vara där. Men återigen, även om de går ner där så brukar de vara de som verkligen studsar upp extremt snabbt efter och snabbare än den vanliga aktiemarknaden. Så att ser man en sån cykel över tid så märker man att det är låg korrelation, men det är kanske inte låg korrelation den första veckan eller två, utan den stora skillnaden kommer lite efter det om man tittar det bakåt i tiden. Och vi har ingen anledning att inte tro att det blir liknande nu. Men återigen, frågan är om vi får se den här stora nedgången eller om man då kommer att, som vi skriver i vårt nyhetsbrev, vi tror att räntan kommer gå ner mot noll igen. Det vill ju ingen säga, utan alla ska säga att den ska till inflationen kommer exakt 2% och räntan kommer vara exakt 1,5% eller 2%. Så blir troligen inte fallet, utan de senaste räntesänkningarna har lett att vi har kommit till nollan, ännu lägre till och med, så att troligen ser den trenden ut att bli likadant, tror vi, den här gången också. Så att man kommer nog att hyfsat rädda aktiemarknaden, även om en del bolag känns extremt övervärderade som har gått upp för mycket. Och där kan ju många som sitter med indexfonder få en ganska elak överraskning, eftersom indexfonderna äger mest av de bolagen som gått upp mest, och det är kanske de bolagen som tappar absolut mest i en nedgång. Så att det kan bli en intressant erfarenhet för många, tror jag. Sen blir det en köpmöjlighet istället. Men så det är spännande. Visst, de kan följa med ner kortsiktigt. Här kommer en fråga från Petas. Ser ni några spännande konkreta investeringsmöjligheter i Argentina med tanke på Mileis åtgärder? Ja, men det man kan säga är ju att där är ju politiken lite annorlunda. Det vill säga att man har blivit ganska vänligt sinnad till alla projekt som sker i Argentina och den nya ekonomin. Sen är Argentina svårt att kanske ta helt på allvar. Jag på säga att alltså det är intressant det som sker och ett fenomen, skulle vi vilja säga. Sen ska man inte glömma att Argentina har, om jag minns rätt, någon får väl rätta mig om jag har fel, ibland har man kommer inte ihåg allt, gått i princip i konkurs 7 gånger de senaste 100 åren som land. Om de fortsätter som nu så går de ju åt tvärtom hållet, att verkligen få kanske en sund ekonomi en dag, och det är ett land med mycket möjligheter, så att kanske det händer samtidigt. Resan när man kör på det sättet kan också bli för hård, och att politiker ändå blir bortvalda även om de är på ett väldigt bra spår, och då kan ju förutsättningarna i Argentina ändras snabbt. Så att, ja, det är väl både ja och nej, men absolut så är det väldigt intressant, och tycker väl det är ganska intressant också om de i alla fall lyckas ganska bra, att vi kan tänka sig att tankarna smittar över på andra sydamerikanska länder då, som ändå börjar se att det är en konkurrens mellan länderna att vara företagsvänliga. För det ska man ju veta att alla länder som har varit så att säga straffat företag eller förbjudit saker kanske kortsiktigt vinner röster på det, men man förlorar ekonomi och man får mycket mer arbetslöshet och så vidare, och inga företag vill investera i de länderna som är väldigt osäkra, och det kommer straffa dem i längden. Så någonstans förhoppas man ju att de ska tänka efter lite innan de gör saker för populistiska saker, och Argentina fungerar, tror jag, också som en katalysator för andra länder på ett positivt sätt i Sydamerika. Och vi ska veta att Sydamerika är extremt viktigt för världen när det gäller utvinning av metaller. Daniel här, hur ser er aktiva del av förvaltningen av Silverbullet ut? Växlar ni över till ännu mer juniora miningbolag när silvret stiger, eller är planen att fördelningen ska se ut som idag framöver? Vi kan säga så här, vi äger ganska stor del av universet av de bolag som vi kan äga, och det ska jag komma in på igen. Så vi kan inte göra hur mycket som helst, det finns inte hur många bolag vi kan välja in och välja ut som helst. Och vårt mål är ju att vara bättre än SIL, alltså världens största ETF på silvergruvbolag, vilket vi också har varit sedan start, så det känns väldigt kul att det fungerar. Så vi är ju aktiva jämfört med SIL och väljer på ett lite, vad vi tycker, bättre sätt. Sen är vi ändå ganska passiva och håller transaktionskostnaderna
väldigt låga för att vara en fond. Det ser ni på totalkostnaden. Att det är bara 5 punkter är det väl nu, men oftast är det 3 punkter. När många fonder har 5, 6, 7 gånger högre transaktionskostnader som syns på den totala kostnaden. Så att, sen är då frågan, vi gjorde för oss då ganska stora justeringar inte så länge sedan. Och där ska ni veta att vi lägger upp dem som nyheter på vår hemsida. Vi lägger också upp dem på vår pressmeddelandekanal, så man kan se det under fonderna när vi gjort det. Och via den här MFN pressmeddelandekanalen så kan man också få de förändringsmailen mail i sin egen inbox om man vill ha det, så att man följer med när vi gör förändringar. Men som sagt, det är inte så ofta, men vill man veta dem snabbt utan att bara se dem efterhand, så kan man se till att få det. Och ni vet ju att vi också har våra innehav på hemsidan med, där man kan se bolagen, bolagens hemsidor, bolagens mer information om bolagens finansiella bitar via länk till Yahoo. Kurserna, tyvärr så har ju vår dataleverantör, där vi kunde få in dagliga förändringen, blivit uppköpt, och det bolaget har inte haft samma möjligheter till samma system. Så nu är det lite haltande att vi kan bara visa kurserna och inte förändringen. Vi hoppas att de har sagt att de ska försöka lösa det här, det nya bolaget då som har tagit över. Och vi försöker se också om vi hittar andra lösningar. För vi tycker det är väldigt kul att ha alla bolag i Silver Bullet på hemsidan. Och att ni kan följa dem där och inte bara lägga ut en logotyp, vilket man troligen inte ens får göra, och att vi äger det här och det här bolaget, utan att man kan se lite av bolagens utveckling under dagen. Så det tycker vi är kul. Så vi har ökat några juniora miningbolag i den här förändringen, ska jag säga. Sen är det så att det viktiga är att en fond kan fungera i hur stor den i princip än blir. Om Silver Bullet har rört sig runt 1 miljard nu, vilket är ganska häftigt, så ser vi också att fonden kommer kunna växa till 2, 3, 4, 5 miljarder. Och då är det viktigt att vi kan öka i alla sorts bolag, så att vi kan inte i slutändan måste ha färre mindre bolag, utan att vi har tillräckligt stora bolag idag så att inte fonden förändras över tid. För att den blir större och större så kan vi inte köpa den sortens bolag vi har idag. Så vi får inte gå ner till för små bolag. Så därför vill vi ha gärna så här $200 miljoner market cap som start för att vi ska gå in i bolaget. Men absolut så är det ju, blir det intressantare att se om vi kan hitta ännu mer i silver. Lite av, som sagt, det gjorde vi för att få mer silver i de här topp 4-bolagen och mer silver i 4%-bolagen. Och vi ökade lite vikt mot de minsta som var 1% till 2% i fonden. Så att ja, lite har det hänt, men det är inga dramatiska förändringar. Man ska ju veta vad man köper. Ja, här kommer en fråga från Peter som är: varför går inte guldbolagen lika bra som guldet? När kommer lyftet? Väntat länge. Ja, det blir ju som vi sa, jag pratade nog om det här innan idag, och i och med att kostnaderna ökade där på bolagen så blev ju inte vinsten, eller det man förväntar sig av vinsten, riktigt det som man trodde, och det gör ju att kurserna haltar lite. Återigen, jag ser det som en enorm second chance för de som inte var med när guldpriset stack iväg. Jag menar, vi låg länge runt de här 1900-2000. Vi vill ju bryta igenom 2100, sen går det snabbt uppåt, sa vi. Och det gjorde det också, 2100, sen är vi uppe på 2500 nu. Nu ökar inte kostnaden för bolagen, så vi ser en margin expansion. Och det är där bolagen kommer göra, och vi kommer att ha en period när bolagen går väldigt, väldigt mycket bättre än själva guldpriset. Och det är nog bara att hänga i lite. Och har man lite krut kvar så är det nog inte dumt att addera lite i det här läget också. Vi börjar närma oss slutet av sändningen, ser jag här också. Klockan tickar iväg, 19:59 på min klocka. Och vi hinner väl i alla fall en fråga till här. Yokobo Yamoto. Nu när guldpriset har gått upp och alla verkar glada, så blir jag orolig över att det ska vända ner igen. Varför ska jag fortsätta hålla fonderna? Ja, guldpriset har gått starkt. Vi ser det som fortfarande, såklart, det här är bara början på en mogen bullmarknad för ädelmetaller. De håller i många år. Och som det ser ut nu så är det drivkraften för detta är ökade krediter och skulder. Och det kommer fortsätta, så att vi är bara i början, och
Vi ser fortfarande som vi har många år innan den här bullmarknaden är över. Så att det är väl det enkla svaret nu när vi får börja stänga ner här. Så att nu är vi klara för idag. Och ni har säkert fler frågor och skriv på sociala medier så får vi försöka svara där. Och som sagt, återigen när vi kommer igång med klubben så kommer vi kanske kunna leverera ännu mer svar i den kanalen. Så att häng med där också på resan så växlar vi upp oss mer och mer. Så jag passar på att tacka för idag och hoppas ni är med på nästa live. Och att det här formatet har fungerat kanske till och med ännu bättre än tidigare format vi har testat. Det här var ju nummer 3 så att det kommer en 4:e också. Ses i Stockholm om ni kommer till mässan och annars så ses vi i klubben. Eller så ses vi helt enkelt på sociala medier eller någon annanstans. På gatan kanske vi ses. Så ha det gott och tack för idag. Hej då!